Jag tänker på att man måste spara på varmvattnet så att man inte har det rinnande när man diskar för hand och att man duschar. När man duschar så stänger man av emellan. Man tvålar in sig. Ja, vad kan man spara in på? Man kan låta bli att använda torktumlaren, för det är ju faktiskt inte nödvändig grej. Och så kör man ju diskmaskin när man har gäster eller är många. Och sen när man är ensam så kan man diska för hand. Och naturligtvis inte skölja under rinnande vatten. Utan antingen sköljer man under tiden man diskar, man har inte diskon full. Eller också sköljer man i en balja med varmvatten. Men torktumlaren tycker jag är en onödig grej. Den behöver man inte använda. Det går bra att tvätta och självtorka. Hej! Mötesplatsernas aktiviteter är gratis i hela stan.